Ja, jag heter Ann-Sofie Johansson, kommer från Härjodlarna utanför Kisa, Östergötland. Och du är med här på Gastronomiskt Forum. Vad tycker du att det är spännande? Jättespännande, och jättemycket folk har jag träffat, sådana som jag liksom inte träffar annars, men som jag har sett i andra sammanhang för länge sedan. Okay. Vilken diskussion var du med i? Nu har jag pratat om hur man gör maten i turistnäringen, får människor att komma till oss på grund av maten. Mm. En 5 sekunder, vad kom ni fram till? Oj, det var jättemycket. Jag tror inte att det går på 5 sekunder. Men alltså, vi kom fram till bra med samarbete. Viktigt med bemötandet. Ja, det är väl huvudfrågorna. Mm. Sen vet jag att du är dessutom finalist i Matverk med en produkt. Vilken produkt är du finalist med? Ja, vi har gjort en havtornsmarmelad med rosmarin. Som vi har gjutit i en form då, så den är skivbar. Jag har sett den, ser ut som en guldtacka. Vi kallar den guldtackan. Då så. Jag hoppas du får en jättebra 2 dagar här i Nyköping. Tack så mycket.